men det kommer sen. Men du börjar med en sån där. Jag börjar med en sån. Poison! All heroes choose one. Discard an ally or lose two health. Jag börjar med att torska två där, får vi se. Om du har discardat en ally så gäller ju inte den sen. I sig. Nej. Jag får förlora två liv för jag har ingen ally. Allas förlorar. Ja, just det, jag fick dra en. Ja. Jag hade ingenting. Mm. Det är bara att ta hållning. Men vi har alltså, vi spelat rätt länge nu och vi inte kommer till bli första location. Jinx. Eller någon som har kommit på stammen. Var det någon som var det någon som diskardade? För i så fall så är det väl ja, också. Ja, då får vi förlora. Nej, jag hoppas det. Du förlorar ett liv för att du diskardade Hedvig. Så det kanske är bättre att du tar två i skada och behåller Hedvig. Ja, jag tar inte två i skada. Då får du förlora två liv där sen. Jag tar inte, jag tar inte två liv. Nej, just det. Jag tar bara ett. Mm. Ändå. Och nu var Hedvig. Det för varje ally. Eftersom jag har. Discard eller. Men det där gäller de med ju. Ja, precis. Så discardar jag två kort förlorar jag två i hälsa. Men du, ska du ta fyra i skada eller? En, två, tre, fyra. Kan du hela dig någonting sen eller? Jag vet inte om jag vill det för att jag kan ju göra skada istället. Ja, jag... Nej men fudget, vi slänger två Logomora och torskar två i liv då. Så gör vi. Sen spelar jag Atvi. Ginny Weasley, då får jag en sån och en sån. Pigwidgeon får jag en sån. Birdie buds, every flower is. En sån, och sen för en, två såna. Och sen Hogwarts, a history. Jag tycker vi slår Slytherin-tärningen. Var det den? Ja, och det här gäller alla nu. Alla får vara sin. Everybody gets one. Då kan du besegra Tom Riddle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Då gör vi oss av med honom, tycker jag. Mycket bra. Okej, okay, all heroes. Var det inte något? Nej, det var det inte. Nej, defeat. Jag hade ingen if you defeat. Gain 2. Health or search the discard pile for an ally and put it in your hand. Discard pile? Ja. Så om ni köpt den så kan man ju då. Men jag tar två liv för att... Nej, jag funderar på om jag ska ta två liv också. För att det har varit mycket... Ja. Mycket krassligt nu. Jag har fyra såna här att handla för också. Chansa. Stenhårt här. Ja. Vet ni vad? Jag köper den här ally till. Jag köper hon där. Mm. Trelane. Shibul. Så. Reparo. De har vi sett alldeles flit av. Mm. Mm. Då ska vi se. Vad blir nästa fiende? Dun, dun, dun! Quirrell. Active hero loses one health. Han vill ju också bli av med. Mm. Upp och jag. Han är lite jobbig. Han har något i nacken också. Mm. Nej, men det är bort. Är det någon som har ett trevlar förresten? Nej. Nej, inte sett han på länge. Nej. Var du remember all? Nej, den... Va? Har jag en sån? Discard an item or lose two health. Discard an item or lose two. Alla? Eller? Alla. Och om man kastar det så förlorar man ändå en... Ja, precis. Du förlorar ett liv utan du blir skadad igen. Ja, kom. Så du kan ju bara ta igen. Det spelar ingen roll vad du gör. Jag har ändå liksom... Ja. Så jag tar ett liv. Så. Mm. Hallå, Mora. Fyra stycken. Oh, och du får en extra också. Då. För att du spelade fyra spel. Så. Sen så... Men det står det. Vingardium Leviosa. Vingardium Leviosa. Och det är med en peng till. Vad är det för special under den här? Har jag glömt. You may put a item. Ja, om du köper items så får du lägga dem över. Mm. Mm.
Och sen har jag den där. Tog jag en peng för den? Gjorde jag va? Ja. Time turn. Time turn. Kom till. Sju. Mm. You're very rich. Ja. Du har ju... Du som gillar saker som säger pang. Mm. Du som gillar saker som säger pang. Brilliant. But scary. Hur har du? Descendo. Nej. Nej. Hon har timetable så hon får slänga den längst upp. Timetable. Vi tar faktiskt en tidsplan. Och han tog en skada på mig också. Inte ja, det skulle han göra. Ja. Victor Krum. Ja, han är min. Vad gör han? Han kan vara det. He's a hottie. Ja, men Ron kanske också vill ha. Ron är intresserad av alla. Han har inga höga. Ja, jättebra. Gain two attacks. If you defeat the villain, also gain one influence and one heart. Kult. Mr. Potter, ska du vara den sista? Hille. Hand of Glory! Actor Hero loses one! Add one control token to the location. Nu förlorar du ett liv för den. Oh. Well, this sucks. Jag tror att vi snart kommer bli stunnade här. Jag kommer spela Arthur Weasley. All heroes gain two influence. Mm. Alla får två. Ja. Alla får påsar. Ja. Jag gör så här. Jag spelar dem. Har du möjlighet att ge mig hälsa så var jag tacksam för den. Ja, det är lite värre det. Vi ligger lika illa till här. Ja, jag tänker som jag är näst i tur. Jag förstår. Invisibility cloak, jag får en peng till. Incendio. Jag får en sån och då ett kort. Hallå Mora! Jag är stenrik. Du är steinrik. Och jag spelar ut Hedgewig. Du har varit på Gringotts och hämtat lite. Jag kommer att hela mig själv. Det låter klokt, min vän. Jag kommer att spela ut dem där. Sen ska vi köpa. Ska vi köpa något fint? Köp den något snyggt här, Potter. Victor Krum kanske är något lite fint. Är han snygg? Jag ser inte ens hur han ser ut här. Var han är snygg? Jag blir snart slagen i huvudet. Med nej, men jag siktar på att ge pengar till Anna faktiskt. Han ser lite kaxig ut. Så han är lite kaxig. Han är lite kaxig. Han ser så... Där har du fått bort blänket, tror jag. Ja. Hille, inga fulspel. Och en finit behövde ju jag. För det hade jag ju med den. Då ska vi se här. Add a control token to the location. Lose one health. Hogwarts battle history. Mm. Nej, Hogwarts history. Hufflepuff. Hufflepuff. The fat ones. Eller vad var de? Nej, de bara... Fat Bobbits! Det låter lite fluffigt. Ja. Ja. Alla får två i hjärtan. Oj. Oh, hurra! Snälla dotter. Hallå, Homora. Ansiktsfärg. Finite. Ja. Mycket rakställ. Precis. Just poke him a little bit more. vi hade en finite till där. Men frågan är om jag ska köpa något, eftersom jag har fem pengar, om jag ska köpa något lite mer värt. En finite är väl jättebra? Ja, finite är jättebra. Tog du för att ligga två pengar. Bra hand. Färdigt. Här har du något. Ja, precis. Chocolate.
Då tar jag en sån här. Avada Kedavra. Active Hero loses 3. Den hade jag tagit förut. If this stuns the hero, det gör det inte. Reveal an additional Dark Arts event. Den är verkligen inte hemsk. Peta på nu. Inte bra. Flipendo. Lose one health, discards a card. Tack, tack. Och då förlorar du också en... Den var fri. Nej, du stannar här med den, Hille. Hille, och sen förlorar du ett stanna här. Ja, då är jag stann. Den här. Och får du skada ett kort. Den stannar här. Den stannar här i bordet. Mm. Och... Tack. Då får du kasta alla dina tokens. Jaha, blev jag med dem. Och hälften av dina kort. Och så slänger vi på en sån här på location. Clean sweep. Clean sweep. Det är boing flip. Nu behöver jag den. Kan vi se. Incendio. Mm. Så. Får vi se. Birdie bots har jag inte jättemycket nytta av för jag hade ingen ärla uppe. Jag får bara en sån. Mm. Men. De. Gör väl så med. Mm. Ja. If you defeat gang one, så jag får. Ja. Och alla får en influence och ett liv. Mm, ja, jag åker väl dit ändå. Så. Då fick jag 3 pengar till slut. Då finns det ju faktiskt en liten repar. Nej, polyjuice ska jag ha såklart. But of course, the polyjuice, it is mine. Yes, it is. Och då ska vi se, vad blir det nästa här? Active hero reveals the top card of its deck. If it's only one or more, discard it and add one to total rotation. Ja, det är jättetufft. Har du Petrificus Totalus på handen? Nej. Det var synd. Varför har du inte det? Du är värdelös. Ja. Är jag helt värdelös, tycker du? Nej. Kanske så lite säkert. Oj, jag ska få slå. Mm. Scary but brilliant. Mm. Sjätta. One. Nej, där uppe. Jaha. Mm. Okej. Okay. Tittar du, du måste blanda din kortlek. Och dra på den nu. Ska jag blanda den här kortleken? Mm. Mm. Och visa det översta kortet. Ja, just det. Om det kostar pengar så... Måste du kasta det och vi får en control token och du slår i hälsa. De där är inte så bra ihop. Nej. Däremot var bra, det har varit bra att spara Gramgor så här långt. Mm. Men inte har vi gjort 5 skada på dem totalt under spelets gång. Nej, jag tror inte vi har det. Jo. Men en 2-3 tror jag, eller? Mm, typ. Det vet ju ni tittare hur många naturligtvis ja. Som vi har spelat. Kan ni skicka det på brev tycker vi faktiskt att vi vill ha det. Ja. Bara om ni skickar det med Uggla. Ja, skicka pengen. Och en gråda muss. This is gonna hurt. Mm. Go Hermione, ni, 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 ni. Descendo. Mm. Jag helade aldrig någon förut. Jag gjorde. Gjorde jag inte? Nej. You're brilliant! Scary, but brilliant! Oh, she kills everything. Meow, meow. Du tar Peter Parker med Eva one-shot. Om inte det var så att du var gift så skulle jag kunna tänka mig. Byta fri. Tack! Det var en älskling. Det är så här äktenskap går åt helvete i brädspelsvärlden. Ser man till att vara jämna par kan man inte byta med varandra. Är vår motsvarighet att slänga nycklar i skålet? Fem, sex, ja. Lägger du dem på den sidan bara. Ja. Då är det så här, all heroes may search the discard pile for a spell and put it in their hands. I have no discard pile. Jag tar finiten och lägger i här. Mm. Put it in their hands, vad är det? Remove a control token from the location.
Really, but scary. Kan leda att den här behöver lite för. Det är den här också. Ja, det är det jag nu. Ska vi kolla en... Nej, jag är inte färdig. Jag ska ge pengar till någon också. Mattias får pengar. Mattias? En. Köpte något snyggt. Ja. Efter att sätta lite snyggt. Åh, köpte sig något snyggt. Hermione, ni, köpte kron. Nu ska vi se då. Nu. Vad är det som dyker? Da, da, da. Barty Crouch Jr. Heroes cannot remove control tokens from the location. Vad bra att jag tog upp den där. Tack för den. Säger jag honom då? Ja, vi är bara vänta tills vi kommer över dit. Ja, precis. Men dra en sån här elaking först. Ja. Jag drar en elaking. Moss Mordre. All heroes lose one heart. Add one control token to the location. Oh. Nu är vi nästan där. Ja. Det hade vi kunnat... Han var lite elak. Mm. Han var inte alls snäll. Då ska vi se. Alomora. Så jag har bara spelat Alomora den här för... Har du köpt någon annan spels eller? Firebolt, yay! Damn it! Och Triwizard Cup. En, one, en influence, ett minuslös och få ett hjärta. Men hur många Alomora hade du då? Spelar du? Tre, varför har jag inte tagit det? Nej, precis. Så. Var det från början? Ja, så, nu. Ja. Nu! Ser det bättre ut. Nu, så. Har du lite pengar? Ja. Köp den och snyggt. Ja, vad har jag? Vi har fem. Ja, Marauders map. Den är min egentligen. Mm. Så den it is yours. Och en Hogwarts history. Jag spenderar ju dem, men jag lägger också dem där. I'm done! Yes! So, I can boogie. Boogie, boogie. Remove two attack from eat from all the things. Nej! Trevor. Där var du! Ja, titta! En, nej. Två, tre. Sen så... Jag ska göra kult. Jag tror att Hogwarts är history. Jag funderar Slytherin på Slytherin Die för att få ut lite hurt. För ni är ju, vi är ganska bra i liv just nu. Det är hyfsat god vi gör allihopa. Ja, naturligtvis. Ja. Ge en peng till alla. Jag har en peng till alla. Ja. Hallå, Gomorra. Frågan om det är värt att göra en skada eller om det är någon som ska hela två. Det är väl i så fall kanske Hermione. Hermione som är på 6 i hälsa. Den tar vi. Ja. 3 får hon upp. Nu mår hon bra. Skräckare. Sen har jag den där finiten som skulle kunna ha tagit bort någonting ifall vi inte hade haft en... Dum krake i vägen. Men 5. I have 5. Repar och en essensinriktning. Nej, men jag... Hogwarts är history. Ja, det är då är det mig. Lumos. Watch me fuck this location up. Japp. Yep. Och Pugno heter den. All heroes reveal the top card of their deck. Heroes that reveal a card with a value of one or more, discard it and lose two health. Alohomora! Klar mig. Kostar det? Då ska jag se ifall jag fuckar upp, men det kostar ju 3 hälsa alltså. Alohomora! Alohomora! Någon som
är i behov av liv. Mr. Potter? Ja. Jag tror att du och Trevor är hyfsat jämna. Två. Ja, Trevor. Trevor. Nej, Trevor, förlåt. Nej, men menar jag. This is Trevor. Ja, men han är ju på huvudet på dig. Det är ett jävla fel, jag är åt. Är han på huvudet? Ja. Det ser ut som du håller på att födas ur honom. Det var plågsam födsel. Inte säger du. Säger jag då, så får jag den. Och jag drar ett kort. Gör jag, va? Det är inget sånt kvar så att man inte får. Åh, eller hon morde. En liten bäng. Bäng, bäng. Hagrid! All heroes gain one. Health. Och Hogwarts, a history. Slytherin die. Oh. Alla får en peng också. Det är tydligen pengatärning av Slytherin. Mm. Ja, jag har slått en skada med den faktiskt. Mm. Zitt! Och sen ska vi se, fem. Mm. Två lumos där du har. Eller så har du ju en par och en chocolate frog eller en essence of dittering. All these decisions. Lumos är ändå det. Lumos känns ju hyggligt. Mm. Nu har vi väl avverkat de flesta som gör att vi inte får dra kort också. Mm. 1, 2, 3, 4. Jag får blanda det. Det är bra. Ja. Mm. Ja. Så. Expulso. Så. Active hero. Heartburn. Kan du göra 4 i skada? Hade det varit himla trevligt. Kan hon göra 4 i skada? Hon kan knappast sluta göra skada. Alla hon måra. 5 stycken. Nej. 2 stycken. 2-5 stycken. Sen kommer det. Nu. Händer det. Do it! Come on, ni. Petrus. Totalus. Kommer du ha ihjäl den? Nej. Hon petrifikar honom. Ja, det vet jag inte, men Expelliarmus. Ja. Det vet man. Frågan är... Ja. Mm. Du kunde ha spelat ut dem i en annan ordning så hade du inte fått lägga den först. Vi kan retconna det sen. Om det är som så att du får en skada så kan du lägga den på den istället. Ja. Alomora. Och. Beal the Bard. 6 stycken så får du Expelliarmus. Ja, men då får alla in. Ooh. We love you, money, money. Money, money. Money, money. Money, money. Det var dåligt. Ska du... Ja, extremt. Det var lågvatten för oss. Flera böcker. Oh, almost kill him. Ja. That's nice. Obliviate. All heroes choose one. Discard a spell or lose 2 hearts. Då förlorar man också ett hjärta om man discardar. Mm. Då kan vi lika gärna ta smällen. Tycker jag. Yes, då ska vi se. Kan du ha ihjäl Mr. Bark? Nej, men jag är stenrik. Jag har finns en sorting. Finns på Gringotts, så vi brukar säga. Mm, precis. Mm. Arthur Weasley, All Heroes Game 2. Alla för 2. Tack pappa. Pensive, any 2 heroes each gain 1 influence and draw a card. Jag tar 1-2. Jaha, 1 influence and draw a card. Mm.
Hello, more. Ooh, lovely. We love you. Sen så tar jag en peng själv. Alohomora. Så. Och sen så tar vi den och choose one. Jag tar en sån. Ja, det är den. Du fitar den. Ja, precis. Det gör vi. Remove two from the location. Ooh. Check någonting. Ja. Spend the money. Hogwarts history. Volumos. Har du ord med båda två? Ja. Eller två reparer och en chokladfråga. Nej, men jag tar nog de två. Ja. Lumos och den. Det gör det alldeles underbart faktiskt. Det var ingenting som gjorde att du fick lägga upp saker och ting överst. Nej, det hände jag inte. Oh, kvicken! Möjligtvis den. Oh, Cedric Diggory. Vad är han? Du får slå den gula tärningen. Nej. Hufflepuff. Tror jag. Cedric Diggory. Om jag hade haft en ally. Cedric. Vill du titta på den också, eller? Nej, men det är lugnt. Tank. Nu ska vi se. En tank. Jag har ju Hagrid. Dementor. Active lose. Active lose. Too hard. Den vill vi ta bort. Ta bort. Jag fotas med. Den vill ett petrifika också. Tala ägra. Active loses one. Cannot sign more than one attack to each other. Den är tråkig. Ja. Vi ska se. Alohomora. Alohomora. Lämna. Remember all. Oj, jag ska ju göra det kort också. Det var fem. Eftersom han kommer att göra så att vi förlorar en massa skada nu, så folks här, alla får tillbaka tre i hälsa. Ja, jag hade bara två. Ja, det är bra. Hermione. Mm. En peng och ett hjärta till. Tackar. Du får lite chokladgrubbor. Tackar så mycket. Kan du slicka på? Sa han lite flörtigt. Ja. Var nu? You play games good, I choose you. Harry and Ron will get together. Yay. We're in Gryffindor. Chambers. Harry and Ron had a love child. Nej, men jag har åtta pengar. Så att jag köper två repar och en chokladkoppla. Ja, vad var det för Accio. Accio. Gain two influence or search your discard pile for an item and put it in your hand. Protego. Gain an attack and a heart. If you discard this, gain an attack and a heart. Jag hade ju faktiskt en sån här. Så att... Då är det mig. Jag vill inte dra en sån här tarantelegda. Nej, heartburn. Då ska vi se. Och du förlorar två. Jag förlorar två till. Nu ska vi se. Sybil Trelawney. Draw two cards and then discard any one card. Vi discardar Alohomora. Men där har jag henne. Mittmir. Rubius Hagrid. Ooh. Gain one. Everybody gains one heart. Vad jag hade det här. Ginny Weasley. One attack. One influence. Gwydion. One attack. Birdie Bots, every flavor beans, en sån, och en, två, tre, fyra! Kanske får jag fortsätta vara gift med samma karl! Aloha mora! Jag behöver en painting! Oj, vad jag fångar! You play good! How about we get together? You can lick my frog any day! Tre, fyra, fem, sex, sju!
heroes gain 2 life. Hon är uppe och vila. Remove a control token from the location. Vet ni vad? Om jag diskardade en spell efter Sibyl Trelawney fick jag 2 pengar också. Jag fick ännu mer. De tog jag aldrig. Köpte du något snyggt? Jag ska köpa mig något snyggt. Vad hände med den där? Cedric, du fick heroes gain 2 liv. Och remove 1, det gjorde ni. Hur mycket pengar har du? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 pengar. Ja, du kan köpa dig Cedric. Jag köper mig Cedric. Och Protego är Protego kanske jag, tänkte jag. För den var lite och den får du bara pengar för. Ja, nej, jag tar dem. Jag tar en grabb och en spel. Här kommer Oliver Wood. Ni ser, det är därför jag ska ha allies. Och här kommer Fleur de la Coeur också. Fleur de la Coeur, ja. Det är roligt namn. Fleur de la Coeur. Då ska vi se. Nu är vi faktiskt framme i sista. Mm. Mm. Det är impressive. Och jag har inte gått. Det är bara det som håller i stunden. Här kommer Draco också. Det är de från Game 1. Ja. Mm. Får jag bara berätta något lite roligt? Att nu drar jag polyjuice-elixiret och har ingen ally. Det gör ingenting för min del. Alltså, det där funkar jättebra tycker jag. Works for me! You still love me! Yes. Vad heter den? Crucio! Active hero loses 1 heart. Reveal additional dark arts event. Flipendo! Active hero loses 1 heart and discards a card. Och då förlorar du ytterligare. Ja. Men du ska jag öppna här igen då. Så kan du flytta. Hallå? Expecto Patronum. Det gjorde han frivilligt. Ja, du får en till. För att du tog bort den här. Mm. Guardium Leviosa. Just det, då var det items du fick lägga över. Ja, sen precis. Hallå, mor. Här vill jag sitta. Och en till pengar. Hur många spel spelar du? 4. 4, ja. Den kostar 4. Och den kostar 3. Då tar jag pengar själv. Ja. Och då får jag lägga båda, va? Högst upp. Any spells, står det? Står det? You may have put spells. Spells, ja. Sorry. Spells, ja. Mm. 3. Ska du ska jag slänga ut dem också, tycker du? Ja. Ja. Men det skadade annars. Jag tycker att det kan vara lämpligt. Vilken av dem? Satsa på samma, för det finns ju en sån där som gör att du tar bort 2 från varje. Mm. Ja. Oh. Hand of Glory, Act of Hero Loses 1. Nej, han är Lupin heter han. Lupin, Severus Snape. Snape vill man ju hoppa för att han är Snape. Alan Rickman. Ja. Act of Hero. And one lägger du på en control token. Och då förlorar du 2. Till. Om du tar invisibility. Nej, jag har invisibility cloak så förlorar du igen. Du får vänta. Ja. Den har varit riktigt användbar. Din invisibility cloak kan användas. Alla hårda. Jag lägger den där. Ja, jag hittar den. Jag hittar ingen gurka den här gången. Nej. Sen så... Nu är alla där nere igen. Det var 2. Incendio. Incendio. Och jag drar kort. Ah. Lumos. All heroes draw a card. Alohomora. Typiskt. And one more. Invisibility cloak. Fünf. Ge pengen. Ja. Köp något snyggt. Så du har snitchen. Inte för att vi behöver köpa. Fleur de la Coeur kan du få också. Fleur? Ja. Passar väl med Mr. Potter. Jag vet inte.
vi ska ta. Mm. Ja, nej men jag lägger ut den där. Så. Ja. Då är det Mr. Short person. All heroes choose one. Discard an item or lose two health. Vilken är du? Jag tar en skada. Det skadar min polydiosmotion. Ja. Då tar du en skada därifrån. Okej. Jag slänger Morals map. Draw two cards. If you discard this, all heroes draw a card. Då förlorar du bara en hälsa. Ja. Jag vet inte hur det är. Finite. Oj, det var en dubbel. Brum. Nämen. Fantastiskt. Fallåhomor. Fallåhomor. Ja, hon är väl slickat på grodan nu igen. Fallåhomor. Nu drar han upp mandragor där också. Ja, nu drar han upp mandragor som fick han. Let's roll some dice. Yes. Roll some dice. Slytherin. Yay! Alla får en. Let's roll some dice. Slytherin. Pengar. Alla får peng. Ja. Influensa. Men. Två där. Woohoo! Och en där. Remove a control token from the location. Nej. De har varit med hela tiden, kramgård. Ja, de har bara ignorerat dem. Står inte i att köpa något. Då tar jag en sån här rolig. Petrification! All heroes lose one health and cannot draw extra cards this turn. Typiskt. Då är det ju ingen idé med Lumos. Alohomora funkar alltid. Två. Någon som inte mår så bra? Ramoini. Pappa, jag har din stav. Clean sweep. Let's roll some dice. Jo! En blixt till alla. Alla får en blixt. Om inte Ramoini slaktar Crab och Goyle nu så vet jag inte vem som gör det. Hon har ju redan en. Så jag tror inte ens jag köper någonting. Två? Ja. Jo, jag köper wood. Alla vill ha wood. Alla vill ha wood. Kanske få wood. Dobby! Alltså. Vad sa du? Får jag få wood nu? Vad skulle du landa? Oj, jag har inte tappat det i alla fall. Jag tappade ett kort. Tränkte wood. Heir of the Slytherin. Add a control token. Åh oh, nej! No. Liksom hade det så trevligt. Du sabbade så en perfect score. Ja. Jag hade likadant som innan, lilla vän. Ja, men du... Jag har inte sagt... Du fick wood. Jag fick wood. Reparo. Jag glömde nog hela förut igen. Glömmer det hela tiden. Jag är så upptagen med att skada. Alohomora. Det är tur att du har lite fler sådana. Och sen så... Expelliarmus. Overkill. Stackars Crab och Goyle, de upplöste i atomer snart. Du får dra ett kort också. Expelliarmus.
Får du ha ett kort också? Får jag det också? Hallå våra! Tror inte du tog för förra eller om morgon? Ja. Som att det spelar någon roll just nu ändå. A cat. Meow! Bara se hur mycket hon kan samla på och så. Ja, du har spelat ut 4 spel så får du en peng också. Ja. Det är väl lika bra att ge beskälden. Jag gör det. Och sen fick jag ju Viktor Krum. Ja, det var 2 skada. Det var 2 skada. Och en peng. Nej, det var om du... Ja, det gör du ju. Ja. Och en hälsa också, tror jag. Och sen är det så här. Och sen så. Ja, men du drar ett kort för när du defeatar hans får du dra ett kort så är bara hur mycket du... Här var jag kan inte passa det. Hur många har du där? Kaboom! Ja, lägg dem där så vi ser. Halva Hogwarts är sprängt. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Det hade räckt med 5. Eller det hade räckt med 3 typ för att låta våra redan. Nej, det är inte mig en del. Okej. Okay. Nej, det är 4 skada. 9 skada på en rund. Det är riktigt synd om Crab and Goyle alltså. Ja. Men jag fick vara med. Ja, jag fick vara med. Jag var med hela tiden. Hela spelet var de med. Och han ska jag ha. Han ska jag ha. Ja, den ska vi ha. Men tog du Snape. Snape såklart. Men om vi säger som så här att det här kändes mycket lättare än förra spelet som vi spelade in. Men ska jag säga att det har nog jättemycket med de korten som vi fick upp. Plus att vi kunde låsa en villain hela tiden. Kunde låta Crab and Goyle vara kvar. Ja, och bara ha egentligen en jättefarlig fiende hela tiden att jobba med. Och sen de här infiniter som jag fick, som kunde ta bort mina control tokens. Du hade en också. Mm. Att de kom upp här var ju hemskans tur. Mm. Ja, det var ju... Det var... Snopet att det gick så pass lätt med tanke på vilket problem vi hade med förra. Ja, med 3D-spelet. Men nu har vi en sån här med. Ja. Femte året. Här är lite stora kort med. Här kommer fler Weasleys. Ja. Har vi snart hela samlingen. Här är George Weasley och Fred Weasley. Percy. Och Nymphadora Tonks. Och Kingsley Shacklebolt och Cho Chang. Oh, Cho Chang. Och sen har vi Owis, 2 stycken. Här kom den, Stupefy. Gain an attack, remove a control token from the location, draw a card. De är skitbra. Och Luna Lovegood. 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 Lovegood! Det vet jag, i expansionen som kommer att släppas så kommer Luna Lovegood att vara en spelbar karaktär. Ah, den vill vi ha! Den vill vi ha! Sen har vi ju lite nya fiender. The evils of all evils! Dolores Umbridge. Death Eater. Oh. Lord Voldemort! Och nu kommer vi att vara i Azkaban. Hall of Prophecy och Ministry of Magic. Nice. Vad har vi? Sen är det Dark Arts här. Vi har Imperio. Active hero chooses another hero to lose to. Reveal an additional. Crucial. Den har vi nog också haft innan, va? Lägg dem här. Avada Kedavra. Active hero loses 3 hearts. If the stuns, add an additional control token. Den också. Mås Mora hade vi. Legili Mensu. All heroes reveal the top card of the deck. Heroes that reveal a spell discard can lose 2 health. Educational Decree. For each card with a value of 4 or more in hand, active hero loses 1. De har 2 av. Och reglerna. Hero set up as in game 3 and 4. Ingenting speciellt mer än more of the same. Mm. Förutom att vi har 3 fiender tror jag. På en gång. Spännande. Reveal the top 3 cards in the spaces below the villain 6. Så nu är det the heat is on. Here is on.
Går det inte att spara lite Crab and Goyle och bara ha en i nej. Men jag tyckte att det här var ju, det här är ju verkligen en Ron Weasley år. Ja, det är det. Mm-hmm. Alltså, du har jag som inte har läst så många böcker vet ingenting om det. Nej, men jag menar det är 6 stycken allies mm-hmm. som tillkommer. Ja, du tänker inget så. Inget annat än så. Ja. Nej, det märkte man ju också att när jag fick kunde börja samla på mig allies väldigt tidigt så gjorde jag betydligt mer skada. Och Harry Potter var som vanligt helt vällös. Medan Mr. Longbottom gjorde sitt. Han helade. Han gjorde faktiskt lite skada den här gången. Ja, jag kunde inte göra något quidditch just nu. Så. Nu har vi massa nya regler. Quidditch. Och Hermione var som vanligt fruktansvärd. Scary! Men vi var till och med på första location ja. Hela tiden. Ja, hela tiden. Helt otroligt. Det är nästan så här att vi kommer läsa kommentarer här efter så säger ni och det fin. Vi var framme. Jag gjorde det till att kunna hela mycket där. Mer. Vi var framme ja. 2 gånger vid en kvar bara. Var precis så här på gränsen. Ja. Tänkte nu går det åt fans. Tärningarna tyckte jag. De var roliga. Ja, det tyckte jag med. Lite för lite vi får slå dem bara. Jag fortfarande tycker jag det är lite så här att det tar för lång tid att komma in i det nya däcket. Alltså det skulle varit mycket trevligare att få välja andra startkort. Man skulle haft andra startkort för dessa jävla Almora hela tiden. Alltså, det är... Ja, det är några varv med bara Almora där man egentligen bara vill köpa. Alltså. Jag kan tänka mig att får man upp några riktigt illa fiender när det är 3 ute från början. Då kan det gå riktigt åt fanders ganska snabbt. Ja. Plus också att om du får som sagt att du får jättehöga kort. Om du skulle ha oturen, alltså de kostar väldigt mycket och du skulle ha oturen att blanda in dem och sen ändå få upp kort som är jättedyra, då blir det rätt jobbigt. På sin höjd kan du få ihop 5, kanske 6 stycken influens om du får alla 5 eller om du har. Men fortsatt ett fantastiskt trevligt spel måste jag säga. Ja, absolut. Men på återseende, till nästa gång. Hej! Hallå!